Matematik finns i nästan allt som du ser och gör. Till exempel i affären, i naturen och i olika konstruktioner. När en lärare bedömer kvaliteten på dina arbeten i skolan utgår hen alltid från kunskapskraven. Kunskapskraven finns i läroplanen som styr undervisningen i skolan. I matematik ska din lärare bland annat bedöma hur du löser olika problem. Det handlar om att välja lämpliga metoder och formulera modeller som kan användas i sammanhanget. Du kan också resonera om sättet du löser problemet på, om resultatens rimlighet och om alternativa tillvägagångssätt. Här kommer ett exempel på hur en uträkning utvecklas till problemlösning med resonemang. Mattetalet är så här. En räddningsbåt ska hjälpa ett fartyg i sjönöd, två sjömil bort. Räddningsbåten färdas nu med en hastighet av åtta knop. Går det att beräkna när hjälpen kommer fram? Okej, då måste vi först ta reda på vad en knop är. Här! Det står att en knop är lika med en sjömil per timme och att en sjömil är 1852 meter. Men alltså, då är åtta knop ungefär 15 kilometer i timmen. De åker rätt långsamt på sitt uppdrag. Men ja, ja, nu står det ju så. Just det! Att tänka sig in i problemsituationen är ett knep för att bedöma rimligheten och hitta alternativa lösningar. Nu måste de använda en lämplig metod för att lösa problemet. Så de kör åtta sjömil i timmen och ska åka två. Två åttondelar. Aha! Vi förkortar två åttondelar till en fjärdedel. Och en fjärdedels timme är en kvart. Så det tar en kvart att åka två sjömil i åtta knop. Ja, det låter rätt. Jag tänker på formen från fysiken också. Den kan vi använda för att kontrollera svaret. Vi får fram tiden det tar att nå målet genom att dividera sträckan med hastigheten. Alltså två sjömil delat på åtta knop. Ja, det blir 0,25. Och 0,25 är ju en fjärdedels timme. Okej. Okay. De löser problemen med hjälp av flera metoder. Först förkortar de bråktal och sen omvandlar de enheter när de konstaterar att en fjärdedel motsvarar en kvart. De använder en formel som modell för att kontrollräkna sitt resultat. Frågan är om eleverna nöjer sig med den här lösningen. Men du, vänta. Hur löd frågan nu igen? Går det att beräkna när hjälpen kommer fram? Det kanske finns andra saker som vi borde tänka på. Ja, man kan ju till exempel undra om räddningsbåten verkligen kör i åtta knop hela tiden. Kanske är fullt av andra båtar i vägen. Eller så grunt på vissa ställen att den inte kan köra där. Mm. Det troligaste är att räddningsbåten ändrar farten någon gång. Så det hade varit rimligare att få reda på den genomsnittliga hastigheten. Men det påverkade i och för sig inte formen. Bara att V blir genomsnittlig hastighet istället. Du, om vi kände till var hindren låg så skulle vi kunna rita ett diagram över båtens hastighet. Vi skulle kunna sätta hastigheten på ena axeln och sträckan på den andra. Kolla! De nöjer sig inte med den första lösningen utan börjar resonera om resultatets rimlighet. De tänker sig in i problemet och tänker sig funderar på verkliga orsaker som kan påverka deras tillvägagångssätt. Först påpekar eleverna att den genomsnittliga hastigheten är ett rimligare värde att räkna med. Sedan presenteras en idé om att översätta hastigheten i ett diagram. Kan de komma på andra faktorer som påverkar resultatet? Men du, det här med strömmar då? Om räddningsbåten är på havet borde havsströmmarna påverka hastigheten. Exakt! Att åka med strömmen går snabbare och att åka mot strömmen går långsammare. Jaha! Så hastigheten med medströms är lika med räddningsbåtens fart plus strömmens fart medan hastigheten mot ströms är räddningsbåtens fart minus strömmens fart. Okej! Okay. Här skapas en enkel modell för att beräkna hastigheten för en båt i strömt vatten. Kan de visa ett sista alternativ till vägagångssätt? Ja, men kanske om räddningsbåten har medvind. Går det snabbare då? Jag är tveksam. Farten hos en segelbåt påverkas av vinden. Men räddningstjänsten lär ju motorbåtar och de får ingen som skjuts med vind. Men kolla här då. Det finns tydligen en grej som heter avdrift. Det är när vinden gör så att ett fartyg driver i sidled och måste korrigera kursen. Aha! Så en vind skapar fem graders avdrift måste den som styr kompensera kursen med lika många grader åt det andra hållet? Precis! Med hjälp av grader förklarade eleverna exakt hur man kompenserar avdrift och de hittade ytterligare ett alternativ till vägagångssätt. Nu tar vi och sammanfattar exemplet mot kunskapskravet. Eleverna använder flera lämpliga metoder som passar problemet. De formulerar modeller genom att översätta problemsituationen till matematiska beräkningar. Elevernas samtal innehåller väl utvecklade och väl underbyggda resonemang till exempel resonerar de både om rimligheten i sitt resultat och alternativa tillvägagångssätt. Dessutom kom de på ett sätt att visa sina tankar med hjälp av ett diagram. Nu lämnar vi exemplet och går igenom ett par knep för att lösa olika problem. Till att börja med, nöj dig inte med den första lösningen. Även om din uträkning är rätt finns det kanske mer att utveckla. Tänk dig in i problemsituationen. Då kan du lättare se om du har fått ett rimligt resultat. Att föreställa sig problemet i verkligheten kan också göra att du kommer på faktorer som leder till alternativa tillvägagångssätt. Och till sist, använd matematiska begrepp för då blir det du löser mer specifikt. Till exempel behövs exakta grader för att beräkna en kurs. Filmen visade hur en enkel uträkning utvecklas till problemlösning. Du kommer garanterat att ha nytta av dessa kunskaper i många olika situationer där du ska lösa problem. på din väg mot målet, som att du står inför en trappa. Men det är för långt att hoppa hela vägen upp liksom på en gång. Det är lättare om du delar in vägen mot ditt mål i små steg. Då kan du liksom gå upp, ett steg i taget. Om du ska lära dig glosor till ett läxförhör till exempel-